Håkan, 5D coaching, tankecoaching här. Vi hade fått en fråga på Instagram också. Jag följer inte Instagram, så att det var Helene som sa till mig. Och det var hur jag ser på framtiden och vad den bästa mentala övningen är nu för den tid som kommer. Och hur ser jag på framtiden? Man kan säga så här att vi är programmerade att jobba via vårt medvetna tänkande, kan man säga. Vår hjärna. Och vi har fått en massa sanningar och program i våran uppväxt fram till idag som har skapat det här kaoset i världen egentligen. Det är människor svälter och vi krigar och många jobbar med jobb som man inte vill göra. Och man kan säga att vi fördelar jordens resurser med pengar istället för kärlek. Det är pengar som styr allting. Och dit vi är på väg, fast det kommer ju ta ett tag, det är ju att människor ska må bra. Idag är ju prioriteten pengar. Det är mycket viktigare än att må bra. Men om vi skulle vända på det här, att vi ska göra allt vi kan för att vi ska må bra, då blir det ju total förändring i samhället. Och för att komma dit, då behöver vi jobba mera utifrån hjärtat och inte hjärnan. För hjärnan, där har vi fått en massa virusprogram. Så vi måste gå ner i hjärtat och känna in vad som är rätt. Och då kommer vi naturligt till den bästa övningen också för det här. Och det är meditation. För när vi mediterar, då stillar vi våra tankar. Och vi börjar höra oss själv. Och vi börjar få kommunikation med hjärtat. Som i sin tur är kopplad med vårt högre jag. Så att stilla sinnet genom meditation och bromsa de här tusentals tankarna som dagligen snurrar i vårt huvud. Som bara är program som vi har fått fram till idag. Nu ska vi tänka om. Nu ska vi göra någonting där vi får må bra. Men innan vi är där så kommer det att hända en massa spännande saker. Och vilken ordning saker och ting händer, det har jag ingen aning om. Men eftersom allt är upp och ner så finns det mycket som behöver hända. Och det börjar ju nu. Vi går ju mot året för transformation. Vi har ju varit i avslöjande och nu är det transformation och avslöjande. Så att de här månaderna som vi har framför oss nu, och sedan blir det åren, men det blir lite ett uppvaknande för många när allting drar igång så att det syns. Det har ju startat, fast det syns inte eftersom att det inte syns i våra mainstream. Så det var väl svaret, och mina sanningar är inga sanningar utan bara mina sanningar, och alla får ju tycka och tänka och tro precis vad man vill. Men frågar man mig så säger jag vad jag tycker och tänker, och det var det jag gjorde. Så prenumerera om du inte gör det, så kommer mer. Ha det bra, hej!